In igen, Texas. Vad gör du? Kör, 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 kör. Var lugnt, var lugnt. Jag tar det med händerna. Ja. Det är för mycket. Kör, Texas. Ja, händer. Bra, pojka. Amadeus ner på vänsterbacken. Upp. Hem Leo! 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 Hem Den tar vi, den är vi först. Nej, Jack, kom igen Jack! Ja! Skjuter då! Ja, ja, ja. Gå in och ta den! Texas! Där kan vi gå på press, gå på press. Men väck. Passa Lukas. Passa. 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 Bara pressa, bara pressa, bara ligg där. Där då. Där vinner vi boll. Bra Vita. Sara, går upp den. Sara, går upp. Går upp och pressa. Sara, gå upp och ta boll. Ja. Texas, du går i mitten. Kom igen nu. Ja. Oh, den där jävla vågen. Ta också. Där får hon till ryggen alltid. Bra, bra, kör, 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 bara kör. Kom igen. Ja, men på returen, Texas. Ja! Vita på bollen, Vita! Texas hjälper dig! Texas! Lugn, lugn, lugn! Lugn, lugn, lugn! Lugn, lugn, lugn! Erik! Går du ner på högerbacken? Filip, vänsterbacken! Här bak har du din. Här med kanterna! Nu tar vi! Jag gjorde en stor fjärn! Jasper! Är du trött så byter du? Sen gjorde en annan. Nej, det är inte det. Jag trodde han skulle vara lite på. Nej. Ja, det, för jag ska köpa den. Jag har ju sånt, så vi är ju alla tre på ett abonnemang. Ja, fast nu har jag ju... Jag har ju plus. Så det är bara barnen som ska upp till. Filip, kom med dig! Ludvig, Ludvig! Det är två stycken bara där. Jag bara tänkte... Och så finns det alternativ.